Vi driver Nordins åkeri då, i Nynäshamn i Stockholm. Håller på i huvudsak med anläggningstransporter. Kör anläggningstransporter i Stockholm. Företrädelsevis grus och schaktmassor. Ja, jag var kär. Träffade en åkare. Så på den vägen är det. Så började jag köra lastbil på lastbilskort också. Jag har sett fram emot det här. Det ska bli väldigt roligt att få titta och klämma och känna lite på de nya bilarna. Förvänta mig att den är lättstyrd och lättkörd. Jag har inte provkört nya generationen Scania överhuvudtaget än, så det ska bli jätteintressant. Och få provköra just anläggningsbilarna som är våran del av branschen är ju ännu extra roligt. Snygga! Det här var riktigt schysst. Bilen växlar helt fantastiskt, snabbt och precis när den ska. Ja, den är ju fantastiska köregenskaper. Speciellt när det är lite dåligt väglag som här och det är gropigt och stötigt. Det går väldigt mjukt faktiskt. Den känns väldigt bra, en trevlig bil att köra. Jag är väldigt imponerad för att vara första gången att köra nya generationen. Så absolut en bil jag skulle kunna tänka mig att jobba med varje dag. Nu när jag har testkört så har jag märkt att det är otroligt bra prestanda. Jag är riktigt imponerad. Tekniken har verkligen gått framåt och jag ser jättemycket fram emot att arbeta med den här nya bilen. Lättstyrd, snabbväxlande, bekväm, tyst. Ja, det känns jättebra. Det är en kanonbra miljö med fina reglage. Man når allting jättebra. Bra sikt runt om i speglar. Ja, det är riktigt bra. Han har alltid suttit bra i Scania, men nu så sitter man ännu bättre och man ser bättre. Jag är absolut jättesugen på att beställa en ny lastbil av nya generationen. Jag tror att det är framtiden som är här. Det skulle vara kul att ha en av de här nya i verksamheten. Vi kommer investera i fler nya Scanier. Jag tror det är en bra sparbössa.